Veckans sparpodd, det blir tema kryptovalutor. Jag gästas av Ludvig Öberg och vi ger en nyhetsuppdatering kring bitcoin, Ethereum, NFT, El Salvador, Lightning-nätverk och mycket däremellan. Men också landar i vad tror egentligen Ludvig om kryptovalutorna ut i framtiden? Detta vill du inte missa. Nu tar vi och kör igång. Jag säger välkomna till sparpodden. Det kommer att bli kryptotema för hela pengen. Jag sitter här med Ludvig Öberg. Välkommen! Tack så mycket! Jag får säga välkommen tillbaka till Sparpåden. för du har ju varit med förr. Ja, det men, var ett tag sen. Det, det var ju till och med före min tid, så att säga. Ja. Eh, då var du med, det var Jocke och Peter som var programledare och eh, ni pratade om det här Bitcoin. Vad kan det ha varit, typ 2016? Eller ja, liksom. något sånt. Det var, var länge sedan. och det var en helt annan tid. Ja, det var en helt annan värld egentligen. Det var, ja. det var kanske, Jag tror att det Joakim var den som var Mest optimistisk, och det var ganska så här försiktigt. Medan Peter var väldigt negativ, om jag kommer ihåg rätt. Det. Ja, det, det har han varit genom åren. Alltså det finns ju rätt många skeptiker genom åren. och De har ju än så länge då åkt på ganska mycket smäll. Ja. Bitcoinpriset har utvecklats jättemycket. Så minns du när du själv först hittade bitcoin? Ja, det var någon gång 2011. där. Jag var intresserad av datorer och hittade in via miningsvängen. Du började mina? Liksom. Ja, det var, jag hade en stor gamingdator. så läste jag på några forum att man kan tjäna pengar. Liksom. Först trodde jag att det var men det är någon scam. Liksom. Jag testade att ladda ner och, och se vad det går, Men sen så började jag, liksom, ja, gick det egentligen från mining och blev minst av hur funkar det funkar. Hur funkar bitcoin från ekonomiskt och tekniskt perspektiv? Liksom, och började läsa på. Men jag trodde ju liksom då var det, ju, det var ju bara antingen libertarianer, folk som är intresserade av teknik, ekonomi eller liksom crazy people. Det var de som höll på med, med bitcoin lite grann. Så det var en ganska udda crowd. Några av dem finns ju fortfarande kvar och håller på med bitcoin. Jo, jo det gör de var ju. Men det har väl blivit mycket mer mainstream, får man ändå säga. Verkligen. verkligen. Vad... Va... För, så min bild, som har bara sett det utifrån... Eh, liksom, det var säkert någonstans där 2016 15 som man först hör tal hörde talas om det. Men det känns som att Men det Bitcoin har haft sina vågor mm. av popularitet. Det var där 2018 eh, det peakade sist, och sen försvann det. Och sen Nu är vi ju inne i en ganska populär fas. Det var väl även tidigare, 2013-2014? 14 ja, Tror du att det liksom, är det så bitcoin och krypto kommer att se ut även framöver? Kommer vi ha liksom Faser av mer popularitet och mindre popularitet? Jag tror det. Jag tror nästan det är något sorts mänskligt. Liksom. För man ser ju det med även andra tillgångar och liksom även tekniker som utvecklas med it-bubblan och liknande. att Man kanske överskattar tekniken och sen så blir man besviken och då glömmer alla bort och går vidare. och sen så Efter några år så kommer man på ah, vänta, nu har det skett en utveckling och det kanske är intressant igen. och jag tror att om man räknar så har i alla fall fem, sex såna cykler i bitcoin om man räknar hela vägen från början. Ja. Nej, och, återstår att säga, men det ligger någonting i det där, just att eh, man får upp intresset, nu är det väldigt hett och många, mm. många pratar om det och det föder ännu mer uppmärksamhet. Och det tenderar också att föda en viss prisrörelse. Ja. Och Sen är det ju tyvärr även då många som, när det inte längre föder den där uppmärksamheten, negativa prisrörelser, vilket gör att fler säljer för att de inte vet, visste vad de gavs in på och det skapar ännu mer säljtryck, eller köptryck. och så mm. vidare. Så vidare. Det är den här lite följa John-perspektivet. Ja, det får man ju säga. och lite att... också kanske att... Speciellt Nu, nu kanske många i alla har hört talas om bitcoin men första gången, liksom när det var en första stor artikel eller liksom när det blev en artikelserie, då fick ju så många nya personer reda på bitcoin. Och Det drev ju lite sig själv. att Ju fler som fick reda på det, desto mer skrevs om det. Och det blev liksom ett självspelande piano. på något sätt i början. Ja. Men något Om Ludvig skulle förklara, vad är bitcoin? Ja. Alltså jag, om du hade frågat mig förra gången vi var här då tror jag att jag hade fokuserat mycket mer på betalningar. Att bitcoin är ett globalt betalnätverk. Men det narrativet har lite förändrats. över åren utan Nu är det mycket mer fokus på bitcoin som ett tillgångslag, Att bitcoin är ett alternativt tillgångslag, en alternativ valuta som inte kontrolleras av en centralbank, där inte centralbanker kan trycka pengar och de kan inte bestämma över valutan. utan Det är liksom ett globalt, alternativt tillgångslag. Och Betyder det då att den här betalningsfunktionaliteten har tappat lite sin relevans? eller? För att att man får ändå ärligt säga att Bitcoin är ju bra för att flytta pengar mm. över nationsgränsen. men det är lite långsamt och det är liksom mm. tar lite tid att mina de där blocken. Och, och Det är inte helt enkelt att sen ledga det in i det fiat-systemet eller utifrån Fiat-systemet. alltid. Så att... Ja, alltså jag tror lite att det var... ju... Det var ju en clash inom bitcoin-communityt där det delades upp i bitcoin och bitcoin cash. där De som fokuserade mer på betalningar gick till bitcoin cash. och De som var mer fokuserade mer på bitcoin som tillgångslag och mer på säkerheten eh, gick över till, eller fortsatte på bitcoin. Då, då. Eh, och det har ju varit ett problem lite med att man kan, där skalbarheten. som du säger mm. Bitcoin kan någonstans hantera sju transaktioner per sekund och Visa kanske kan hantera upp till 80 000 eller 100 000 per sekund. Så det är flera ja, grader för dåligt som det är nu. Men det finns en teknik som heter Lightning Network. som har utvecklats de senaste tre åren. och det är egentligen att Man bygger ett lager ovanpå bitcoin. så att istället för att varje gång du ska köpa en kaffe, så måste du berätta för hela världen om det på bitcoin-nätverket så kan du istället nettosättla, kan man säga, bitcoin. Sen. Och det, det här är väl vad man kallar för de här third layer applications? Uh, ja, att och så man vidare. skalar med protokoll ovanpå och ja. försöker bygga ut. Ja. utveckla vidare. Men jag skulle ändå säga att bitcoin-narrativet hur, hur folk tänker på det i communityt, har lite ändrats. Att Man kanske har insett att vi kommer kanske inte kunna göra alla betalningar med bitcoin, i alla fall som det ser ut nu med den tekniken vi har nu. Utan vi måste vidareutveckla det för att kunna nå dit. Nu är det mest fokus på tillgångslaget skulle jag säga. Just det, att det är ett finite amount, att det mm. finns bara så många, och att, det är liksom, det är att man vill äga en del av det, för att priset tenderar att stiga, för det bara finns så Just mycket. Just det, det finns någonstans runt 19 ja. miljoner nu, ja. det kommer finnas 21 miljoner totalt, eh, och sen kommer det inte skapas några mer bitcoins. Om man jämför det med liksom vanliga fiatvalutor där ja. det var 30% mer dollar som skapades förra året, till exempel, så är det, det ju ganska stor skillnad. Så det är ju det här att man tror att en deflationistisk valuta är positivt för samhället, är ju lite den tesen som bitcoin driver. Har man, har man fått liksom fog för det? Eh, eftersom bitcoin egentligen inte används liksom, i Nej. den stora ekonomin så säger jag att det är det svårt att, att veta. Det har inte riktigt testats. Och bitcoin är ju inte än deflationistiskt. Vi har någonstans runt 2,5–3 inflation eh, per år i bitcoin. Eh, men den kommer ju den vara fjärde år då så halveras mängden bitcoin som ges ut. Just. Så den inflationstakten går Neråt. Men vill man inte på andra ställen skapa de här deflationistiska trycken? Ethereum vill ju gå över till den här Proof-of-stake mm. och det finns väl några andra som redan har det där, där man bränner sådana här tokens? Ja, exakt. så att Ethereum gjorde nu för några månader sedan en ganska stor ändring. Ja. De har Tidigare har deras narrativ varit att ether, mm. som är då valutan i det här globala systemet, Ethereum, de har sagt att det skulle bara vara liksom något som man använder och för att köra de här smarta kontrakten de här programmen, Men det skulle inte vara någon valuta eller tillgångslag som från början. Men nu har även de börjat byta lite och tycker att det ska ha de här mm. egenskaperna. så Det man har gjort nu är att en viss, när gör en, transaktion, så en viss del av transaktionsavgiften... istället för att den går till miners, då, de som skapar och verifierar de här blocken så går det istället och bränns, så de försvinner. Så att just nu, när jag räknade på det, så har faktiskt ethereum lägre inflation än bitcoin. För det skapas fortfarande nya, tack vare det nya block ja, men att en del av dem bränns. Ja. Och finns det också en sån där slutlig, finite amount? Nej, Nej det, det finns det inte i ethereum, utan de kommer fortsätta skapa nya. Så det är väl kanske den stora skillnaden där. Och jag skulle även säga att communityt narrativet är starkare i bitcoin kring just det här, medan ethereum är lite ja. fram och tillbaka. Vad... Det är så här, för mig som utomstående, och du som ändå följt det under en lång tid, har man verkligen nått framgång i vad man har lovat i praktiska applikationer? För Det kommer ju som en betalningsfunktion, om vi är tillbaka till bitcoin, mm. men det finns ju väldigt få till nästan ingen som betalar med bitcoin för praktiska liksom, varor och tjänster. Är det ett misslyckande då? Eller är det bara att det var om man tänkte och så nu får vi tänka om. Jag tror att det kanske är delvis misslyckande, men så tror jag också att, att det, i västvärlden så har finansiella systemen lyckats ändå ja. att få fram konkurrenskraftiga betalalternativ. Och och det var Swish i Sverige, det finns flera såna utomlands också som börjar utvecklas. Och Det är då svårt att konkurrera för bitcoin, eller har varit. Nu finns ju det där Light Network som är på väg som kanske ger oss möjligheten att konkurrera. men Man såg ju till exempel i utvecklingsländer att där finns det inte såna alternativ. och Då har bitcoin blivit mer populärt. Speciellt för remittances, man skickar tillbaka pengar om du jobbar i västvärlden och skickar tillbaka till din familj och liknande. Mm. så har man sett att bitcoin har varit ett alternativ. så Det är väl det största praktiska ja. användningsområdet av bitcoin som vi har idag. Kanske inte betalningar på det sättet vi trodde. Nej, precis. F skicka tillbaka pengar till hemlandet. Och mm. Sen har vi ju hela El Salvador, som Just har varit det. en stor nyhet i år. Mm. Eh, kan, kan du bara dela lite för tittarna? Va, mm. va, man, vill, man använder bitcoin idag som en av de stora valutorna i landet. Ja, Exakt. Så Man har dollar och bitcoin som de nationella valutorna. Är, helt enkelt. Och det här infördes för några månader sen. Jag såg att det var 2,1 miljoner som hade laddat ner den här eh, wallet-appen. då, då. Och mm. Den bygger på det här Lightning Network det här andra lagret för att få ner då transaktionsavgifterna och göra det smidigare. Um, du behöver då inte vänta på ett block, utan du kan sätta på några sekunder. Och, ja. och, och Har man någon känsla än för hur mycket används? Är det dollar som fortfarande är det butikerna tar i El Salvador? Ja, alltså personligen eh, så tycker jag att det här är införts på ett ganska dåligt sätt. Man har satt det som krav att alla merchants alla i landet som har tekniska möjligheter måste acceptera bitcoin, okay. för att försöka ja. driva då adoption. Sen har man även gett bort en viss del, eh, några hundra kronor värt av bitcoin till varje person som, från El Salvador som verifierar sig och laddar ner den här appen. Så Det kan ju driva det här att två miljoner laddar ner det, några hundra kronor, är ganska mycket. El Salvador. Eh, och Att man då laddar ner det bara för att sen växla vidare bitcoin sen till något annat. Det är ah, mycket möjligt. Så mycket Vi får väl se hur det här går. Varför är det dåligt? då, tycker du? Ah, men just den här tvångs... Jag är ju inte en person Nej. som gillar att staten går in och säger alla ska göra det här. <laughs> just det. det känns för ganska anti-bitcoin för mig. Ja. Just det. Eh, och Vissa har ju till och med kallat han, presidenten där eh, att han är en diktator. Att han börjar gå åt ja. det hållet. för att han verkligen bygger en lite nästan kult runt sig själv och även försöker motverka de demokratiska värdena. Alla är väldigt glada över El Salvador för att shit, liksom, nu händer. Ett land på riktigt på använda bitcoin. Men också kanske inte den personen vi vill stödja långsiktigt. I alla fall inte jag personligt. Nej. Jag vill ju att det skulle vara ett, ett frivilligt val av alla i El Salvador. Att stark man kom och tvingade alla. Ja, det, precis, det blir lite motsägande vad utgångstanken var. Ja, exakt. För, för det är verkligen, nu är, ska jag kan inte säga att jag håller på och följer bitcoin nätverket särskilt noga utan man får liksom lite här ut, ut, utomstående vibbar. Och då har det varit att det är positivt att ett land faktiskt använder det. Det är ju väldigt positivt. Det är ju första riktiga testet. Hur funkar bitcoin i verkligheten. Och Det får vi väl utvärdera om några månader eh, när vi ser liksom, tycker faktiskt folk i alltså El att det här funkar bra. Är det ett bra alternativ mot dollar? Ja. För det är Många där som inte har bankkonton. liknande. Det är ju cash, dollar, liksom, för de allra flesta. Ja, just det. Så det är ett sätt också att bli lite mer digitala? Exakt. Ja. Eh, och vara oberoende från ja. USA. Men om man ska så här, ändå i realiteten, prata lite så här förtroendet för bitcoin-nätverket. Mm. <clears throat> att El Salvador... Vi säger hypotetiskt här nu att... Afghanistan och mm. talibanerna inför bitcoin och sen kanske Nordkorea hoppar på också. Mm. Det hade ju inte varit särskilt bra. Nej. Tänker jag liksom förtroendemässigt. Man hade ju gärna sett att Frankrike eller Tyskland mm. eller USA eller så här, liksom stabila nationer inför det här. Men det kommer ju inte ske för det finns inte på kartan för man vill ha sin valuta om man vill kunna kontrollera den. Ja och ofta i de västländska västerländska länderna så har man relativt stabila valutor och fungerande ja. betalsystem. Det är ju utvecklingsländerna som har störst behov, och då är det också logiskt att de kanske börjar adoptera det tidigare. Man har ju sett att även diskussioner kring Panama och några länder i Karibien som har eh, börjat tänka på om de ska göra något liknande som El Salvador. Så att det bitcoiners hoppas på är ju att flera länder kommer börja adoptera bitcoin. För det är Många som inte kanske ens har en egen valuta, utan använder dollar eller euro eller liknande och då kanske de har då bitcoin som ett Aha, alternativ valuta. Yeah. Eh, så Det är väl lite det man hoppas på. Uh, och Man ska även säga att, att just bitcoin är oberoende, är ju en av den styrka också. Att det inte är kopplat till ett land som kan säga du får inte använda vår valuta. För det är ju annars det som är problemet. Har man dollar och så börjar man bråka med USA, då kan ju de stänga av tillgången till betalsystemen just helt det. för det landet. Ja. Och, då är de... och ge sanktioner till enskilda bolag och så vidare. Så att, ja. Jag förstår verkligen, det finns problem där. Uh, men jag, jag tror kanske att det i någon annan podd har jag, jag liksom tagit upp och diskuterat men att, här, bitcoin är ju oberoende, det finns mm. ingen som kontrollerar. Men sen kan man ju ändå påpeka att en figur som är Elon Musk mm. vare sig han nu vill eller inte, har otroligt mycket inflytande ja. på priset. Och det tycker, jag är, det tycker jag är lite tråkigt. för att ja. med Den som skapade bitcoin, då, Satoshi Nakamoto, han, den anonyma personen han lämnade ju projektet väldigt tidigt. Och Vi vet inte vem den här är, och den här personen har inget inflytande överhuvudtaget längre idag. Kan vi säkerställa att det inte är du? Ja, Det kan vi inte, men, men det är det inte. Men, men, och så det och den här skulle här... vara så typiskt Satoshi att säga någonting ja, det. Skulle ja, man, och, och Då tycker jag att det är lite tråkigt ja. att man byter ut den här personen mot någon annan. person. Ja. Ja. som man ska... Och även... Eh, ja, det har ju funnits folk innan Elon Musk och liknande men jag tycker ändå Elon Musk och eh, Sailor, sådana amerikanska... Eh, eh, Microsystemet, Nej, nej Strategi. Förlåt, tack. Microstrategy, inte Systemation. Nej, det är inte bolag. bolag. Eh, Microstrategy, <laughs> ja. eh, där har ju han lite också lyfts till ja. Och Det tycker jag också är lite problematiskt. De äger idag ungefär eh, 114 000 bitcoins. Ungefär en halv procent av alla bitcoins. Vilket är jättemycket. Och det är ju i sin tur MicroStrategy, ett bolag ja. som äger det. och... På ett sätt nu kan man ju då nästan säga att det finns ett börsnoterat bitcoin. För att mm. du kan ju, det är ju deras balansräkning. Ja. Ja, men det är, det, är, det är en institut som mm. ändå har åsikter och en vilja av att driva igenom. Antingen, för det, man måste komma ihåg att bitcoin består ju av utvecklare. Det finns ju mm. några då i någon inre krets som ändå kan kontrollera och, och ändå på något sätt nudga liksom, protokollen. Jo. Men sen tänk att tänker jag det måste ju finnas även ett yttre lager av tyckare med mm. mycket inflytande som kommer att kunna påverka den allmänna uppfatt allmän uppfattningen. om Det Jo, så är det. Och det här testades ju lite i den här konflikten inom bitcoin när bitcoin delades upp i bitcoin och bitcoin cash. Vem är det som har makten? Och det visar sig vad ganska, Egentligen är det en massa olika enheter. Det är användarna. De kan välja vilka regler de vill gå med på. Det är de som kör fullnoder, de som driver mjukvaran och installerar den. på sin dator. Det är miners som skapar de här blocken, och det är börser, bland annat. Och även press och... Ja. Alltså, så det är ju jättemånga olika som har en säga, formell eller inomformell makt i bitcoin. Och Det blir bara vad majoriteten tycker som kommer vidas och gå vidare. Enkelt. Även om mjukvaruutvecklarna släpper en uppdatering till bitcoin vill ingen installera den och köra den då kommer inte det att påverka någonting. Mm. Så att Allt är ju lite byggt för att det ska vara opt-in och att det ska vara någon sorts långsam rörande konsensus när man kommer överens om nya uppdateringar. Och Det är ju både en fördel och en nackdel i bitcoin. att Det är ju väldigt konservativt. Det är svårt att göra stora ändringar. utan Man måste övertyga egentligen alla om att uppdatera. Och, och Det är ju bra, för det går inte att manipulera nätverket. på ett enkelt sätt Men också dåligt, för att det är långsamt uppgraderat och tar tid. Just det. Och det är därför man nu behöver bygga de här andra lagersprotokollen eh, mm. för att kunna ja, hänga med den te teknologiutveckling som har skett. teknologiutvecklingen. Ja, då är det ett sätt att säga liksom att du kan använda det här andra laget, men du behöver det inte om du inte vill. Nej. Och bitcoin fortsätter funka som tidigare. Det är liksom ett opt-in till en ny protokoll ovanpå bitcoin. Mm. Eh. Men på tal om makt. då, Miners sitter ju ändå på viss makt. Mm. Alltså, om det är någon miner som kontrollerar hälften av alla nya block som skapas skulle ju den ändå, ändå kunna sitta på rätt mycket mm. inflytande. Men även det är kanske är ett vanligt missuppfattning att de kan göra vad de vill. Det kan de inte riktigt göra. De kan neka transaktioner och vägra att de är transaktioner mm. i block. Och de kan även ändra historiken en kort tid. Några timmar kanske, beroende på hur mycket de har. Mm. Uh, så det är ungefär det de kan göra. De kan inte liksom sno dina pengar eller, eller liknande. Utan det är ändå ganska begränsat mm. vilken makt de har. Den är, den är, jag, Lite i jämförelse med så här, USAs konstitution. att Man delar upp makten till massa olika innehavare. försöker man liksom, Det är min egen ja, ja. analogi. Ja, då, ja. att Ingen ska ha liksom full makt, utan Alla ska ha och kontrollera olika delar. Det är lite så tänkt med de här konsensusreglerna. Att ja. Okej, okay. otroligt intressant. Om vi också ska prata lite så här geopolitiskt, mm. äh, länder har ju än så länge inte varit så där kraftigt emot Nej. Bitcoin, men nu börjar det väl ändå lite så här, Kina från tid säger att nu ska vi börja förbjuda det. Mm har väl nästan i praktiken ja. fått en del miners att flytta sig från Kina? Ja, det har vi ju sett, hash-raten, hur mycket som beräknas för att utvinna nya bitcoins. Det gick ner, jag tror det var 50 som mest. Och Sen så har det kommit upp igen. Men då var det ju för att ja, man vill helt enkelt att strategiska, industriella... Perspektiv. Nu har man problem med liksom, eh, brist i el i vissa regioner. och så. Då vill man att det här ska prioriteras till andra industrier än bitcoin. Ah, okay. Och även kanske att då man ser bitcoin som ett sätt att eh, föra ut pengar ur landet när man har kapitalrestriktioner. Så man förbjöd helt enkelt bitcoin manage att verka. Och Då flyttade de till andra länder. Ja. och Vi såg även nu, för någon, några dagar sedan att man gick ut och sa att man skulle förbjuda all växlingsverksamhet. också ja. så att Du som kinesisk medborgare ska inte få växla varken inom Kina eller utanför till eller från kryptovalutor. så Det skulle jag säga att det är ändå helt illegalt egentligen i, ja. i Kina. Och, och det, vad, vad tror man då, att det kommer bara fortsätta? Det, den kinesiska myndigheten är inte särskilt intresserad av att anamma bitcoin som nätverk? Nej, utan det, det man har sett hittills är väl att länder som ofta lite åt det diktatoriska hållet och som vill ha kontroll över kapitalflöden. De gillar inte bitcoin, för bitcoin blir ett sätt att föra ut pengar ur landet. och då Ofta så vill man eh, ja, göra det illegalt, eller göra det svårt i alla fall att eh, använda bitcoin i landet. Eh, men än så länge än vad jag vet så är det ingen alltså, demokrati, ett fritt samhälle som har förbjudit bitcoin. vad jag vet. Utan det man gör är väl att reglera börser och sådana som hanterar växlingstjänsterna. Eh, och det tycker väl jag är kanske ett, ett rimligt alternativ. för lite Likt internet så är det ganska svårt att helt göra bitcoin illegalt. Även om det är olagligt i Kina, så har de väldigt svårt att stoppa någon bitcoin-transaktion i Kina. från Utan Det är, tror är smartare att försöka jobba inom systemet än att försöka helt göra det olagligt. Just det. Och vart står USA i den här frågan? För det har väl ändå Det känns som att USA är just på att reglera aktörerna mm. i systemet men att liksom hela upplägget bitcoin känns ändå rätt fine. Du har till och med delstater som Florida som är väldigt pro. Mm. Uh, men, men, men vad är din bild av liksom vart USA står? Ja, Det där har det mer att göra med penningtvätt och, och liknande, att man vill förebygga penningtvätt och, och då inför olika regleringar. Att egentligen bitcoinbörser ska regleras lite liknande banker. Att de måste veta vem som har konton där, var pengarna kommer ifrån och liknande. och Det sker redan idag, men det kommer troligtvis bli mer av en internationell överenskommelse. för Det finns egentligen inte så mycket specifik krypto Eh, liksom lagar, utan det, kommer, det bara åker undan under andra finansiell verksamhet. Så då kommer det troligtvis nu i framtiden komma mer specifika initiativ mot kryptovalutor. och kanske bli lite hårdare. Men däremot att det är olagligt, det tror jag ingen som, som tror. Det är till och med så att sec Finansinspektionen i USA, har sagt att bitcoin och ethereum de är så stora, så att de räknas inte som securities. Eh, inte som aktier liknande som skulle regleras hos dem. Jaha. Utan det är tillgång. en tillgång, helt ja, okay. enkelt. Aha. Men, men övriga kryptovalutor ser ja. man som mer spekulativa objekt? Där är är det som är ju Ett av de svåra problemen ja. för folk som startar starta kryptovalutor idag. är vad definieras det som? Och Det är inte helt tydligt idag, Utan jag tror Det pågår lite av en lobbying fight mm. i USA var går gränsen? Om du ger ut massa nya kryptovalutor och du lovar att de ska få x procent avkastning per år, ja, då kanske det ska regleras av Finansinspektionen. Men andra upplägg kanske inte ska det. Så det är lite av en gråzon just nu. Och på hela det där temat. Alltså det, här, det där var ju ICO och mm. det var ju jättehett där ett tag. alltså Säg typ två år sedan mm. eller någonting. Jag kommer inte ihåg exakt. Men, men Pågår det fortfarande? Eller har det liksom, den hypen, har hypen, den gått förbi? Är det, är det NFT nu istället, eller? Ja, jag skulle säga att den hypen har gått förbi. Det finns fortfarande Oftast är de lite mer reglerade och med godkännande av, av Finansinspektionen i det landet där de görs. Okay. Men det är inte alls samma volymer som det var för några år sedan. Nej. Utan Nu är det NFT, det är Defi, det är det som är hett istället. Ja. Och det är väl lite att För varje cykel så är det något nytt. Förut var det Enterprise blockchain där massa svenska banker till och med skulle in och göra blockchain. Det var Nasdaq skulle Nasdaq, bygga ja. och, och Sen så var det ICO på Ethereum och, liksom, och nu är det NFT och, och Defi som är det heter. Förklara för mig, vad är, vad är NFT? Ja NFT är non-fungible token. Det är, token, alltså att det är en, en tillgång som är unik, kan man säga. om man ska göra det, enkelt. Just det Och det enkelt. kan vara ett unikt konstverk eller liknande. Det ofta. <laughs> och Idén är då att den här ska kunna handlas, liksom lite som en digital -kort eller liknande, Pokémonkort. Det ska vara något som man kan handla och, och, och trada med. Liksom. Just det. Antingen kopplat till spel eller till <laughs> konst, eller vad det nu kan tänkas vara. Uh, bitcoin är ju också liksom unikt, men det, de är väl fungible tokens? Exakt. Alltså du kan att... byta ut en bitcoin mot en annan. Ja. De är ja. likadana. Ja. Medan NFT är att det här ska vara ja. unikt. Det ska vara, ja, den här kortet ska se annorlunda ut från det andra kortet. Eller det här konstverket är lite annorlunda än ett annat konstverk. det ska vara men, unikt. Vad är den praktiska applikationen mer än att man bara vill sälja paint-ritade objekt <laughs> för jättemycket pengar? Ja. Finns det, finns det någon, liksom, finns det någon Vettig applikation kring det här? Det är för lite kopplat till... Liksom, det finns ju olika sorter, som Pokémonkort och liknande. Ja. Det var ju väldigt populärt när jag var liten i alla fall. Ja, att man det. hade liksom, Pokémon-kort det var kopplat till ett spel. Eh, och, och det, liksom, det var det som var det roliga. Det var därför folk köpte det. Liksom, för att Det var kopplat till. Spel. Så det finns många som har olika, antingen till digitala dataspel eller liknande. Ja. Och det blir ett samlarobjekt. Det finns även till exempel flera sportsligor i USA eh, som börjar ge ut, liksom, av den här spelaren, kan det finnas NFT och det finns en massa olika... Hur, hur, liksom, eh, unik, eller hur rare oh, den här just. är. Liksom. Och, och det var ju Fotbollskort och hockeykort och sånt. Det var poppis för ett antal år sen. Just det just det. det blir någon sorts digital version av det. skulle jag säga. Men man kommer ju aldrig runt det faktum att när, så länge det är digitalt mm. går ju att kopiera. Ja. Alltså, Jack, Jack Dorseys första tweet den har jag gjort någon NFT av. Mm. Så den kan någon få köpa äganderätten till. Mm. Men vem som helst kan ju bara gå och leta fram den där och bara göra en print screen. Ja, så... det kan den ju. Men lite skillnaden som de som gillar den försöker säga, är att du har ju verifierat att Jack Dorsey har sålt den här till dig. Ja. Och Det finns det på blockkedjan, på om man använder ethereum, då till ja. exempel. och det finns det verifierat. att jag har sålt den. Så det, är, det är samma lite som med konst eller vin. Ofta kan man inte riktigt vara 100 säker. Det här är rätt vinflaska, men du vet att den har en historik. Den här ägdes av den här greven. Som, ja. och Det är det som ger den värde. kanske. Historiken och historien. och att det, är en, det är en bra story, helt enkelt. är kanske viktigare än själva objektet i sig. Ja. I ja. makes sense. Det är för mig som investerare så blir det... Det är ett pricing game. Mm. Det finns inget värde bakom det. Det finns inga kassaflöden eller någonting som Nej. producerar. utan det är bara Så länge någon är villig att betala mer, så är det värdet. Ja. Eh, och Den dagen någon inte längre vill att betala, det, så är värdet borta. Nej, och det ska jag väl säga att Även om jag tycker att NFT är väldigt coolt och att jag tror att det kommer finnas någon version av det i framtiden så nu ser vi ju lite. Vi är på toppen, eller börjar dala lite, från den här mm. hypecykeln. Jag tror att de priserna som är nu, där eh, vissa kostar miljontals kronor de kanske inte är hållbart i längden. I alla fall inte med den mängden som produceras av nya konstverk. utan Det kommer kanske bli som vanliga... Konstvärlden, att det är vissa konstnärer som är de väldigt kända. De går för väldigt mycket, men när du ritar här på ett papper då går det för nästan ja. <laughs> ingenting, kanske. Rimligt, någonstans. Ja, jag tror att det ändå kommer stabiliseras lite. Och det som man kanske har tagit med sig från normala konst och, och, och smyck och klockor och liknande, är de här att man, det är mänskliga i att man ser att oh, det finns bara en begränsad mängd här och de kommer släppas här och, och då vill man gärna vara med. och Det har man lyckats väldigt bra med och det har pumpat upp priserna på ett sätt som kanske inte är hållbart mm. i längden, tycker jag i alla fall. Nej. nej eh, Så den här hypen kanske också försvinner. Va, va, vad blir nästa sån där stor kan grej? Kan, finns det liksom i, i, nät, i, i community bitcoin Vet man vad det är som liksom blossar upp så där, eller är det bara slumpartat? Nej, jag skulle säga att det är ganska slumpartat vad som blir nästa ja. stora sak. Och det är ju klart att Kollar man på de som byggde de här NFT-plattformarna eller defi plattformarna mycket på ethereum, då. Ja. de fanns ju vid förra bubblan. Men då var de inte alls så stora och då visste man inte att det var de som är vinnarna. Ja. Det är lite som liksom, teknikaktier eller vad som helst. Ja. De fanns där, men det var väldigt få som trodde på dem. Utan Det blir liksom någon sorts hypecykel inom varje projekt också, där det blir en nätverkseffekt. Ju fler som använder just till exempel OpenSea, en populär plattform för nft desto eh, mer sannolikt det är att det att du får mer kunder och mer folk som publicerar konst. och Så det. går det vidare så. Liksom. Så det är ganska svårt skulle jag säga, att, att spekulera kring vilken som blir, blir nästa. Då kommer man nog bli väldigt rik, om man lyckas ja. identifiera det redan nu. Ja, så är det väl nft är åt sidan då, men DeFi. Mm. Vad, vad, är, vad är ditt take på det där? För DeFi för mig, jag tycker det är lite spännande. Alltså finansiella tjänster och mm. fintechbolag. Det finns jättemycket innovationsmöjligheter fortfarande på finansiella produkter och tjänster. Mm. Och DeFi är ju ett eh, försök till det där. Det finns mm. ju både möjligheter för dig att staka dina coins och få mm. någon form av avkastning på att låna ut dem, mm. eller på annat sätt, liksom försäkra, har gjort hört några applikationer på. Mm. Men jag hör ju ingen som faktiskt använder det. Alltså, Nej. Så, du har inte fått en bred, bred, utan det är bara än så länge, wow, coolt, häftigt, mm. många nya tjänster. Men jag, jag ser ju inga företag eller liksom. bred massa av människor som använder det. Nej. Där skulle jag säga att DeFi, det är ju liksom något sorts tänk att man kan modellärt utveckla en finansiell tjänst. Att du kan ha en liten tjänst här och så koppla ihop med en annan tjänst och så kan ja. du få liksom ett ekosystem där man kan bygga upp en massa tjänster tillsammans. Och det är ju en väldigt cool idé och ja. något som liksom det nuvarande banksystemet verkligen inte gör. Utan där är det ju liksom helhetspaket till stor del. Alltså, jag vill ändå utmana den bilden. Du har ett Nordnet och du handlar dina aktier och sen har du ett SBAB där du har bolånet och kanske resursbank som du köper blanko och sen ja. har du kanske ditt lönekonto hos SEB? Det är sant. Men ni har ändå liksom, du har kontot hos Nordnet, du har aktier, du har fonder. Det är ändå liksom ett, ett paketerat. Okay. Nordnet skulle kunna liksom ha en annan tjänst som levererar bara den lilla, lilla biten. Ah, alltså okay, att, så att någon levererar handeln, någon levererar liksom där du har kontot ja, och en tredje någon levererar... levererar och... market making-delen. No, alltså ah, det okay, skulle okay. vara helt... Ja, ja. Det är lite den jag ska säga, visionen som många inom Defi har. Och också att de här är öppet konkurrerar med varandra. Så det är inte Nordnet som levererar en helhetstjänst. Utan det är du som individ som säger jag vill koppla ihop den delen, den delen den delen och den delen och samla dem tillsammans, för det är de jag gillar bäst. Så det är ju en cool ja. framtid. Ja. Sen är ju frågan... som du säger, jag skulle säga att Mycket av de här användningsområdena är att spekulera inom kryptovalutor. De är inte för din vardag. Det är inte bolån och liknande. Som det är, utan Det är mest för spekulationer om kryptovalutor. Och då kan man ju antingen vara lite cynisk och säga att det är allt det kommer bli. Eller så kan man vara lite positiv och tänka att det är där det börjar och sen går det vidare till andra områden. Nån faktisk entreprenör som paketerar det. För jag, jag vill ju hävda att det är, värdet ligger i paketeringen. Mm. Att det är någon entreprenör som ser helhetsbilden, plockar ihop det där och sen levererar det som en färdig produkt eller tjänst. Ja, exakt. Men då kanske du kan som produkt eller som paketleverantör, om man vill kalla det. Ja. att du kanske kan konkurrensutsätta de här på ett annat sätt än ja. i att du, I finansbranschen så pratar man mycket om mellanhänder. att Det finns mellanhänder som man inte kommer runt, ja. som kanske tar mycket avgifter. Um, och då Med Difa kanske man kan konkurrensutsätta dem på ett annat sätt. Att det blir mer om tekniken än ja. liksom licenserna. Och även att man på global bas kan konkurrera, som är kanske är väldigt svårt att göra ja. Ja. idag. Så att jag, jag förstår idén men, men jag är också lite skeptisk till att idag så ser jag bara massa kryptovaluta älskare som sitter och håller på med kryptovalutor och använder det för att spekulera med olika kryptovalutor och få avkastning på olika sätt. Det känns inte som att som du säger, det är inte normala, normala personer som Nej. i sin vardag använder det. och Det är lite dit jag tror man måste komma. Och jag har även lite samma kritik som NFT. Jag tycker lite att man har designat de här projekten primärt för att få incitament att priset ska gå upp eller att det ska få mycket användare, mer än kanske en långsiktig hållbar. Bland annat, så många av de här projekten där man kan, då staka, man kan låsa fast sina coins och få en avkastning, då får man ofta nya tokens. Och räknar man ut det där som netto så blir det ju bara inflation. Det är ju egentligen inte 150 avkastning per år, eller vad det nu står. på. Nej, sidan. Det är och det bara printade pengar. Exakt. och Det tycker jag är lite... De som kanske inte är så insatta kan lätt gå slint att Det är ju en risk som folk inte tänker på. att Det är ett mm. nytt infrastruktur. Saker kan gå fel. Man ska vara lite, lite lugn innan man hoppar på de här olika systemen. tycker jag. Man ska förstå vad man håller på med. Och På tal om det där, då är ju också meme, hela memecoin... Svängen, som också det här året verkligen har fått en tjong eh, liksom uppåt. Mm. Mycket är ju Dogecoin, mm. än en gång lite Elon Musk eh, som har drivit igång det, men sen även Reddit och liknande. Mm. För mig är blir det där mest bara spekulationsbubblor. Mm. Och det mer förstör ju både förtroendet eller seriositeten kring det. Men, eller så här, missar jag någonting? Finns det någonting bra bakom alla de här liksom, hittepå-kryptovalutorna utöver bitcoin och ja. ethereum? Ja, alltså Det man ska säga är väl att, att alla valutor är ju ett socialt konstruktion. Det är att du och jag kommer överens om att vi ska använda svenska kronor. Ja. Och, och De här communityna som byggs... Det är ju väldigt internet. Det är ju ja. så liksom, som communities <laughs> funkar. Det är memes, det är skämt, det är inside-grejer. Inside liksom. ja. eh, och det är lite... Det tror jag bara är del att vara på internet, där så stora mängder personer... Ja, och, jag, och Jag tror att det är svårt att komma ifrån. Sen så kan man ju säga så här... Är det smart liksom att spekulera massa på Dogecoin? Vem vet? Liksom. Det, det känns som att vi lever i en, en ganska annorlunda värld där retail-investerare har väldigt mycket makt och där memes och internetkultur driver marknaderna. Eh, där Elon Musk tweetar om att Dogecoin ska bli nya valutan på mars liksom, och Dogecoin sticker i, i pris. Det är klart man kan tjäna pengar på det, men man kan också förlora väldigt mycket pengar på det. och Det ska man vara medveten om. att jag brukar alltid säga att kryptovalutor är ett socialt, ekonomiskt och tekniskt experiment. Det här sa jag för fem år sedan <laughs> också. och Jag kommer fortsätta säga det. Jag vet inte riktigt vad punkten är där jag slutar säga det. Men än så länge så tycker jag fortfarande att det är ett experiment. Vi vet inte riktigt hur det kommer sluta. och Då ska man vara lite försiktig. Men det är klart, det är skitkul liksom att communities kan bygga och ha en helt annan dimension än man kunde tidigare. Att du kan ha en, en token som representerar ert community. Det är väl ja. kul? liksom. Det, det är ett bra medskick, eller en intressant vinkel. Jag har inte tänkt på Det Det där är en väldigt mycket avspegling av vår kultur, internetkulturen. Mm. Och Det är vad det är bara, det är kultur. Det är svårt att argumentera emot det. Ja, vi ser ju lite liknande nu med NFT. Att, att uh, artister och kända personer börjar ge ut sina egna collections av NFTs. Och det är ju lite det här community, att man vill vara visa att ja. jag är en del av gruppen. Jag har en Dogecoin eller jag har den här NFT. Liksom. Ja. Jag tror det är något väldigt mänskligt i det. Ja. Jag lägger de här ögonen på min profilbild. Ja, exakt. Laserögonen och visar ja. att jag är en bitcoiner. Och... Nu, nu kommer jag att avslöja vilken, hur, hur gammal jag är, Så här, men, men vad betyder det? Jag har, aldrig, jag har inte orkat sätta mig in i men vad betyder det att man har de här laserögonen? Det är ju egentligen den här bitcoin, lite bitcoin maximalist. Där man tror på bitcoin, man tror att bitcoin är den som kommer vinna. och man ja. tror liksom att det är och vad har det med laserögonen att göra? Jag vet inte riktigt var laserögonen <laughs> kommer ifrån. Jag vet bara att det är bitcoin-maximalister som kallar det. Är de som tror bara på bitcoin och bitcoin liksom kommer vara den som vinner. Det är de som har laserögonen. Och det är för att visa liksom att jag är en del i gruppen. Liksom. Ah, just det, just det. För, det, för det, får man ju säga, det finns ju någon fight där mellan bitcoin och ethereum. Att det är lite så där vilken av oss ska bli den slutliga vinnaren. Vad är din take? Finns det en plats för båda? Jo, men jag tror det finns en plats för båda. Jag själv brukar inte själv kalla mig bitcoin-maximalist utan att Jag bara tror på bitcoin och säger att allt annat det är skräp. Ja. Så tycker folk. Men det tycker inte jag. Utan jag, tycker liksom, jag tror ju på den här fria marknaden och att experimentera och testa och se vad som, vad som funkar. Eh, och Jag tror att bitcoin och ethereum... De har olika användningsområden, de har olika communities. Jag tror att de kommer fortsätta existera. Eh, sen vet man ju inte vem som är liksom slutvinnaren. Bitcoin har haft den stora fördelen att den har varit störst, den har varit här längst. Ja. Den, och så. Men det betyder ju inte att den nödvändigtvis vinner i slutändan. Men den har en stor fördel nu, brukar jag ja, ja. säga. Och än så länge har ju ingen blivit större än bitcoin, men vem vet. liksom. Men ration där måste ju ändå vara... Bitcoin måste ju tappa lite mark, eller? Jo, men det går ju lite i cykler även det. Men ja. jag tror att nu senare tiden har det varit runt 60% market cap bitcoin och 40% alla andra. Då. Ja. Um. En analogi som jag ofta får förklarat för mig är ju att bitcoin, kanske nu idag då med narrativet att man ska se det lite mer som den här stabila, eller tillgången. Mm. Stabil är inte ordet man ska använda, utan tillgången. Uh, Medan då ethereum är lite mer datorn, eller mm. där det genomförs det, eller De här protokollen, applikationerna. Är det en bild som du också delar av det, att bitcoin är mer ja, på sikt kanske kan representera en stabilitet, en tillgång, medan mm. ethereum ändå är bara mer praktisk applikation? Jo, men nu skulle jag säga att Det finns vissa regler, som den här, att bara finns 21 miljoner bitcoins. Ja. och De har inte ändrats, och kommer troligtvis inte ändras. för Det är liksom en, en så stor del av vad ja. bitcoin är och community tror på. Medan ethereum, så här, hur många ether finns och hur, hur ska de ska ut det är något som har ändrats över tid och det är inte riktigt något som är del av det som ska, nästan som nästan en ideologi. Ja. Utan det, <coughs> Ethereums ideologi är mer kring de här smarta kontrakterna ja. att Man ska göra ja, applikationer på deras plattform. och Den finns inte alls på samma sätt i bitcoin. Även fast man kan göra applikationer och smart Kontrakt med bitcoin så är inte riktigt det, det fokuset för communityt. Jag tror det mycket är vad vill de som håller på med bitcoin att det ska utvecklas till? Och Just nu är det just tillgångsnarrativet som är starkt och Det kanske blir bitcoins nisch, man ska kalla det. Och, och så får, kommer det andra som andra nischer som kommer konkurrera på, på det istället. Ja. Det är lite så jag ser det. Ja, man får inte glömma av att bitcoin och ethereum eller alla kryptovalutor, är, ju, det är drivna av människor. Det finns ju utvecklare bakom som vill bygga sina applikationer, eller bara ägare av de här som vill att värdet ska gå upp för att de äger dem. och att man ska se ännu mer eh, användning. Så det är, ju, det är människor, och vad de sen då lägger sin tid på är det som faktiskt skapas till en produkt eller tjänst. Och sen får vi se om allmänheten accepterar det eller inte. Det, det, det är ett experiment. Ja, jo, men det, jag gillar ändå experiment. Ja. för det, ja. Ingen vet ju. och De flesta nya tekniker är ju experiment. Man vet ju inte vad som kommer att funka och inte Nej. funka. När Elon Musk byggde första elbilen då trodde han att det kunde bli en bra elbil, men han hade ju ingen aning. Och Så testade de att bygga den och sa men det verkar funka. liksom, Eller han skulle till Mars. Och vem vet? Liksom. Och det är lite, lite så tekniker funkar. jag tror att det är, Ofta är folk lite taskiga mot nya tekniker. och och liksom, ja, det här kommer aldrig funka och så har man tvärtom de som säger det här kommer alltid funka, och det är väl, Verkligheten är väl någonstans mitt emellan, att det är, det är en viss probabilitet att det, det kommer att funka, och visst, att det kan gå ett helvete. Men för varje år som krypto och bitcoin överlever så är det mer större sannolikhet att det kommer fortsätta fungera. Så ser lite jag ja. på det. Eller att det är ytterligare någon dag närmare graven. Kanske. <laughs> Nej, man har ingen aning. Nej. Man får komma ihåg att man kanske inte ska använda valutanalogin för mycket längre då för att det kanske är en annan funktion än valuta men även ta svenska kronan eller amerikanska mm. dollarn. Den har inte funnits sedan planetens begynnelse utan Nej. även de är ju sociala Jag, experiment. Och Sverige har, har ju väl världens äldsta riksbank brukar man ju säga. Ja. Och Det var ju efter att en privat bank gick i konkurs och inte kunde göra sin åtaganden. Då fick staten ta över dem och startade Riksbanken. Så även den här moderna idén om fiat-valutor, som vi brukar kalla det i eller då statliga nationella pengar, det är ju ganska nytt. Det är bara några hundra år gammalt. Ja. Och kollar man på liksom människans historia, så har det oftast inte varit så. Men det känns som en så stor del av ja. vår, liksom, vår, vår vardag men det behöver inte vara så. Nej. Jag tänker så här, tidigare har ju valutorna levt så pass länge att det har varit flera generationer och man har glömt av att riksdaler en gång fanns innan mm. vi gick över till kronor. Uh, och att nu bara teknologin går mycket fortare. Vi, mm. vi, vi kan fortfarande minnas en tid innan mobiltelefoner. Det var inte så länge sedan. Nej. Uh, och att saker går nog lite fortare. Att Vi hinner moderniseras och byta ut saker mycket snabbare. Och med, även med det då kanske valutor. Mm. Eller i alla fall användningsområdet, det som valutor faktiskt är. Även det kommer ju skifta. Vi betalar inte längre med sedlar, såsom om de vore fysiska. utan Tvärtom, de är mer digitala idag. Ja, nej, man skulle ju kunna säga att de kontanter som fanns förut är ju inte samma kronor som finns idag. egentligen. Nej. Det fungerar ju på ett helt annat sätt. Ja. Det är mycket mer digitalt, mycket mer kreditstyrt eh, i och med att det är digitalt. Mm. Och de, de bitarna med det. Eh, men du, Ludvig, jag tänker också så här, vi, vi ska hinna prata lite. för Visst har du någon bakgrund kring Safello? Mm. Eh, det är ju ett numera börsnoterat bolag. Men, men vad, vad är din bakgrund kring det? Mm. Du var med och grundade det, va? Ja, exakt, jag var med och grundade 2013 tillsammans med några andra. Jag jobbade där som affärsutvecklare ett tag. Eh, men nu har jag inte operativt aktiv längre, men är fortfarande aktieägare och eh, ja. Ja, bra kompis med dem och hänger i deras slack och liknande. Och så, där. så håller koll på dem ändå. Ja. Men det var rätt tidigt då. 2013, det var fortfarande ja. när bitcoin var i sin linda. Ja. Vad, vad, vad var tanken och vad är det Safello gör mm. idag? Det var ju då efter en av de här kraschen av Mount Gox, den största bitcoinbörsen på den tiden, som blev hackade och ja, det blev en stor rättegång. Och då tänkte vi att det behöver finnas ett enkelt sätt att kunna handla för svenskar och i Norden på ett säkert och reglerat sätt. För då den här Börsen hade inget tillstånd, det var ganska amatörmässigt drivet och hade växt väldigt stort, väldigt snabbt. Så Då startade vissa fällor som ett sätt för folk att växla till och från kryptovalutor med svenska kronor på ett smidigt sätt. Ah, okej. Okay. Och detta var, för Det är väl, om man får hårdra lite, men ett coinbase? Ja, lite som ett, som ett coinbase, ja. men kanske mer fokus på de här lokala betalmetoderna. Swish och liknande. Att man ah, går in det. på en och försöker hitta vad folk använder i sin vardag och Koppla ihop det med, det med kryptovalutor. Så för en vanlig svensk, en möjlighet att med swish konvertera sina kronor till en kryptovaluta? Ja, eller tvärtom, ta ut från ja. kryptovalutet till kronor. Ah, okay, okay. mm. ja. Det är ändå lite intressant att observera att det har ju börjat bygga sig något form av krypto-community på mm. även svenska börsen. Ja, men det finns ju fler liknande växlingsbolag. Ja. Nu, nu är inte du operativ, så vi kan ju prata lite mer om det. Ja, jag har ingen insiderinformation så... och kan ingenting, så att ja. jag är bara som vilken annan aktieägare som helst. Ja. Så att jag... Men, men ändå så här, i år har det varit lite fler börsnoteringar. Ja. Eh, eh, BTCX är det väl? Och sen, ja, Gobit heter ja. de. Ju. Och sen har du väl Coin... Eh, nej, Coinshares, ja, som ja. är certifikaten. Ja. för att handla ETPer Tidigare på. XBT Provider. Ja, ah, så var det. Ja. Och Quickbit finns ju sen tidigare. Mm. Och mining, ett miningbolag också. Eh. Ah, Okej, okay. ett svenskt miningbolag. Ja, nu ska jag inte svara på och använda XBQ, jag vet inte hur man uttalar det. Ah, okay. eh. ja. Som, som bedriver miningverksamhet, jag tror, i Sverige. Eh, okay. mm. Som man listades bara några månader sedan. Så att det börjar bli lite av ett ekosystem runt ja. de här. Och, och även jag skulle säga att, att svenska investerare är de som har bäst tillgång till certifikat och olika sorters produkter. skulle jag säga. Eh, det finns några tyska, men annars jag skulle jag säga att de svenska är de som har bäst struktur. De erbjuder flest olika kryptovalutor och liknande. Så det är ändå... Lite häftigt att lilla, Sverige, lilla landet Sverige kan liksom, ja. med just den aspekten. Nej, men vi, vi har ju varit mycket aktie i, i aktieframkant, så att mm. säga. Men, men som en bitcoinentusiast, är det, liksom, det okej? Okay, att eh, aktörerna på här, Vill man inte bara ha Bitcoin? Är inte allting annat irrelevant? så att säga? Eller? Jag tycker ju inte det, utan Nej. jag tycker ju att, att det är bra att man experimenterar och testar nya saker. Men man ska ju vara medveten om att många av de här så kallade altcoins, alternativen i valutorna, mm. de går upp väldigt mycket i en cykel mm. och sen går de ner och många kommer inte upp igen. Att De är lite hot for the day. Liksom. Att det, är, det är de som trendar då och sen försvinner de. Så att Man ska vara lite försiktig med att följa det som är hetas just nu, för det är inte säkert att det kommer långsiktigt mm. hålla sig om man kollar på liksom historiskt. Ja. Och för den då som är lite mer... Vad ska man säga, investeringsorienterad och har lite svårt att greppa, så mm. som mig. Att jag vet inte vad bitcoin är värt riktigt, för att producerar ingenting. Men här har vi då rörelsedrivande bolag som är en del av ekosystemet. Ja, man kan växlar. få lite exponering helt enkelt. Ja, men, men det är ju ändå en, det är en rörelse, det skapar ett kassaflöde. Ja. Ja, och antingen återinvesterar de där vinsterna eller delar ut dem. Mm. Eller på något sätt behöver resa kapital för att skapa framtida vinster. Ditt ja. företag åtminstone. Och det är flera av de här som ja. faktiskt är lönsamma idag. Ja. Eh, som, man som faktiskt har ett positivt kassaflöde. Just det. Eh, och man kan även, Vissa av dem, bland annat Safello, har eh, kryptovalutor på, eh, ja, som, som tillgång i bolaget på balansräkningen. Ja. Eh, lite likt då, eh, Michael Saylor och, och ja, de bolagen. Och Även vet jag att eh, Aker, industrigruppen i Norge, har ju Just köpt... Det. Bitcoins. Så att det börjar komma lite att folk börjar lägga på lite bitcoin eller andra kryptovalutor på sin balansräkning. Så det finns ju lite olika sätt. Antingen om man köper någon sån, och får lite exponering, eller som du säger, någon av de bolagen som har en ja, växlings eller mining verksamhet eller liknande, som har ett kassaflöde från det. Ett sätt att få liksom exponering om man inte riktigt vågar köpa bitcoins på riktigt. Varför vill ett företag ha bitcoin på balansräkningen? Om Vi, om vi, vi kan ta Tesla som ett exempel. Mm. Var, var... Men även det finns ju andra då. Mm. Men så här, Varför har företagen bitcoin på balansräkningen? För att de enkom tror att priset ska gå upp? Bara, eller? Ja, och att det finns inte så mycket alternativ. Alltså Jobbar du på en treasureavdelning på, på ett stort bolag och ni har flera miljarder kronor kan det ju vara. Eh, ni får minusränta för dem idag. Det, ja, det du går gå ju back. Och speciellt räknar man med inflationen. Det kan ju vara 2-2,5 back per år. Ja. Det finns inte så många alternativ och då kanske folk kollar börja investera i fastigheter eller andra alternativ och då kanske bitcoin kommer upp som ett alternativ. Ja, att ja. Ja, men Vi tror mer på det här än att bara ha det på ett bankkonto där vi vet att vi kommer gå, ja. gå back. Det är ju lite så som Elon resonerade. Att de köpte ju en del och sen så sålde de en del lite senare. Och så frågade många varför. Och då sa de att de ville testa hur likvid marknaden var. Och Det är ju kanske fördelen med just bitcoin, att det finns en väldigt stor likviditet. Mm. Att Man kan köpa och sälja flera miljarder utan att, egentligen, att priset rör sig särskilt mycket. Ja, just det. Eh, och Då är det ju intressant liksom att ha det som kanske några procent på sin balansräkning. Det, det, ja, när du säger det så, då är det väldigt naturligt. För att det är ju En del företag som är väldigt, ja, genererar stora överflöd av kapital mm. behöver investera dem, för annars ligger bara pengarna där och ruttnar bort. Mm. Och En del kommer att stoppa det i fastigheter, köper lite aktier, men det är nästan oundvikligt då att någon inte kommer att köpa lite krypto också. Ja, i alla fall liksom, någon procent. kan man ju tänka sig att det blir någon sorts... ju tänka sig Vissa ser ju bitcoin som en hedge mot inflation att man, och, och, och Att Man tror att eh, bitcoin kommer att hålla sitt värde om, om svenska kronan eller dollarn devalveras och liknande. Och Därför så vill man ha en liten bit av ja, tillgångar i kryptovalutor. Den, den tesen är ju intressant. Tror du själv på den? För det är så här, nu har vi ändå haft den mest icke-inflationära tiden när bitcoin har vuxit fram. Ja. Ja, ja. Vi har ju inte haft en prisinflation, vi har haft en tillgångsinflation. Ja, och Det är väl den inflationen är skyddad mot då? Andreas Cervenka har ju den här tillgångskronor och liksom vardagskronor. Att det är ja. nästan två olika. Att tillgångskronor har vi jättemycket inflation medan vardagskronor har vi liksom nästan ingenting. Och jag gillar den analogin. Att ja. Vi ser ju ändå, som jag sa tidigare, att kollar man på dollar så har det ju skapat jättemycket nya dollar de senaste åren. Men vi ser inte riktigt det i vår vardag ännu. Nej. Och det är det som är lite konstigt med inflation. att Det är ju inte bara så enkelt som trycka pengar och se inflation i matbutiken. utan Det är ju ett ganska komplext ja. samband. Men, jag ser ju bitcoin kanske inte riktigt som en hedge mot, mot inflation på så sätt men mer kanske som en hedge mot att om vanliga valutor, om man tappar förtroende för dem... Om vår sociala konstruktion, att vi ska använda kronor, om den börjar försvinna... Vi tror inte längre på kronor på grund av att det varit en finanskris. eller liknande. Att Då kanske man kan se bitcoin som en, som en hedge. Men just att det är en hedge mot inflation, liksom att gurkan går upp i pris det vet jag inte Nej. riktigt om jag, om jag tror. Men det är också svårt att veta. Eftersom att Kryptovalutor är så alltså liten del av vanliga ekonomin än så länge så vi vet inte riktigt hur den kommer utvecklas i framtiden. och vilken del den kommer ha i ekonomin. Nej. Men Jag brukar som vanligt säga experiment ha väldigt liten andel, där du kan ha råd att förlora. Liksom. Ja. Men det kan vara kul att bara ha lite grann för att följa och se. Och har, har man rätt att det här blir liksom någon sorts ny global tillgångslag. då finns det väldigt stor uppsida. och Har man fel, kanske det finns en väldigt stor nedsida. Åtminstone 100 ja. mycket, mycket mer kan man aldrig förlora, Nej. som tur är. Vad va tror du? Men det är, alltså verkligen, jag gillar din approach, den är otroligt sund. Ja, jag är själv nyfiken på det här, men mm. jag, jag liksom kan inte greppa hela de finansiella delarna så jag följer av nyfikenhet. Och det, ja, men det tycker jag ändå man ska göra. Man ska inte bara vara skeptisk och avfärda, utan, äh, ändå vara lite nyfiken. Men vad, vad tänker du, eller så här, om du får spekulera lite, om fem år? Vart är bitcoin community? Jag ska inte... Vi ska inte tvinga dig att säga en prisnivå nej. som vi befinner oss på. Men om du inte vet den vill säga. Men... Nej, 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 det gör jag tyvärr inte. Uh, men jag skulle säga att det finns lite två olika scenarier. En som är optimistisk och en som är pessimistisk. Ska man börja med det som är optimist och ser man att andra länder Panama eller liknande, kanske börjar adoptera bitcoin också, likt El Salvador. Och Man ser att bitcoin blir något sorts global tillgångslag som används inte bara av privatpersoner, men av företag, av... Uh, till med nationer, för att betala mellan varandra när man inte använder dollar, eller euro eller liknande. Eh, och då kan vi se kanske en, en väldigt fin utveckling i, i, i hur många som använder bitcoin. och liknande. och liknande då Om Lightning Network fungerar kanske vi ser att man kan göra billiga betalningar att det får en hel bit där också. Mm. Så det, om man ska se liksom optimistiskt, så finns det ju den världsbilden om man skulle säga, där bitcoin blir någon sorts globalt tillgångslag eh, på verkligen alla nivåer och även kanske att centralbanker börjar ha det som en del av sin valutareserv. På mm. samma sätt som man har guld eller liknande det finns det folk som spekulerar. Just det. Eh, ser man då på det pessimistiska, då kanske man ser det här att... ja... Eh, Nationen och staten de vill ha kontroll över pengar. Det är ett sätt för dem att utöva makt, bra eller dåligt. och Man kommer försöka begränsa kryptovalutor. Man kanske kommer begränsa hur de kommer användas begränsa hur det kan växlas från och till och liknande. Eller till och med göra det illegalt, som, som händer i vissa länder. och Att man då ser en negativ utveckling och även kanske att den här, de tekniska möjligheterna som man är väldigt optimistisk till, kanske inte riktigt funkar. Man kanske inte klarar att skala bitcoin och ethereum till den nivån. Det kanske, kanske inte går att göra så transaktioner med den här tekniken. Det är ju den pessimistiska bilden. Ja. Och jag, jag är lite mer mot den optimistiska bilden, men det är troligtvis någonstans emellan här som vi kommer ja. landa på. Vi får helt enkelt uh, se igen om fem år och ja, se vart det Det får vi göra. Vi kanske hinner ses däremellan också. Uh -huh. Men uh, Ludvig, stort tack för att du kom hit till Sparpodden och delade dina tankar om krypto. Tack så mycket. Och jag hoppas att ni lyssnare har fått med er uh, någon liten ny insikt, tanke eller medskick kring just kryptovalutor. Det är en spännande värld, minst sagt. Eh, ni vet att vi ses hörs igen nästa vecka. Ciao!